lite papper eftersom allergin har gjort sig påmind här helt plötsligt. Och så har vi en liten äggklocka där också, för jag har en jävla förmåga att inte hålla koll på hur länge jag pratar. Och så har jag en kopp kaffe. Tjänare, välkomna till dagens episod. Ska jag komma lite närmare kanske? En sak vi är inte överens, jag och Carola. Och det är rätt jobbigt faktiskt, tycker jag. När man inte är överens med sin partner. Och det spelar ju ingen roll vad det är för någonting egentligen. Ja, det är klart det finns allvarliga saker och det finns mindre allvarliga saker. Men, och nu tänker ju ni, vad fan är det ni inte är överens om? Jo, så här är det. Vi ska ju dra iväg med husbilen på lite längre resa. Nu kommer jag på en annan sak också. Det är ju så att jag vet ju inte riktigt vad det är för folk som kommer in och tittar. Jag tar ju för givet att det är ni som har varit med och följt hubben länge och sådär när vi varit ute och åkt husbil. Så. Men det kan ju vara en och annan nykomling. Och då måste jag väl ändå berätta det att i grunden så finns det ju en husbilskanal till den här tisdagstankar som jag kör då. Och då blir det lätt att man snubblar in på det här med husbil och resandet, fastän kanske inte det är i huvudsak det jag vill prata om när det gäller tisdagstankar. Men det är lätt att det blir lite sånt också, så därför kommer jag in på lite sånt nu. Och det är lite det handlar om när jag säger att jag och Karo är inte överens. Och vad handlar då det om? Jo, det är nämligen så att vi ska ut och åka på långtur kan man säga. Och så här en dag så säger Carola, ja, vi måste ju vara hemma till tulpanerna kommer i alla fall. Ja, när fan kommer tulpanerna? Ja, det är väl i april, kanske början på april. Början på april? Jag ska inte vara hemma i början på april. Möjligen i slutet på april. Nej, då har tulpanerna vissnat, säger hon. Men vad fan, början på april, det är ju inte mer än 3 månader ungefär då. Ja, kanske första, andra veckan då, säger hon. Nej, där är våra dilemma. 4 månader har jag sagt till mig. 4 månader. Sen det är klart, nu har vi sagt att vi ska resa i Frankrike i år, så jag vet inte, 4 månader i Frankrike kanske blir lite länge, så då kanske man får sträcka sig över gränserna på andra håll också, jag vet inte. Men det är ett litet dilemma där. Vi är inte överens. Jag vet inte hur man ska göra riktigt där. Och gott med lite espresso-kaffe. Klockan är bara 16:43. Tisdagstankar, det har ju varit en del på nyhetsflödet den här veckan. Något som jag vet inte om man kan säga så alltså, men grejen är det att jag ömmar nästan mer för djur än vad jag gör för människor ibland. Jag vet inte om det är normalt eller onormalt, men det har ju figurerat alltså hundratals gånger på nyheterna nu, den här bondgården där man misshandlar korna. Och när jag såg det så mådde jag så jävla dåligt när jag såg att det var en ko som låg ner och de hoppade faktiskt på den och sparkade på den. Och då mådde jag skitdåligt. Och jag kommer på mig själv att jag reagerar starkare när det är djur faktiskt. Nu ser man ju inte samma grej när det gäller människor i och för sig. Då reagerar man ju såklart kanske ändå mer. Men man ser inte det så tydligt när det gäller människor. Men när man ser någon hoppa upp på en ko så som de gjorde där på tv. Där fan vad jag blir tokig. Alltså, det är riktigt otrevligt att se det. Och det är något som man har pumpat på nyheterna nu dag efter dag. Till slut känner man bara, vad fan, nu har vi sett detta. Jag vill inte se de här korna som misshandlas mer. Det är ju skitjobbigt helt enkelt. Så att det är en grej av dem i nyhetsflödet som jag tycker har varit jävligt jobbigt nu den här veckan. Sen ser du en hel del annat också. Det här med, vad heter det, Putin och Trump och den skiten, det orkar man inte fundera på längre. Det man kan ta fasta på det är ju att tydligen i nyhetsflödet så blir det bara värre och värre, och riskerna för att andra länder kommer att råka ut för krig är överhängande, säger de emellanåt. Att man orkar inte engagera sig i det. Är inte det rätt konstigt egentligen? Det är krig en bit bort. Och jag tänkte på det, när man drar ner med husbilen i Europa så kommer man ändå närmare det kriget, fast man kanske inte märker det.
Men det är inte långt bort. Det är inte många timmar med en bil ser man i det landet där det är krig. Det är märkligt. Vi hoppar vidare. Vi släpper det där. Jag har under årens lopp 2 tillfällen tror jag. Kanske 3. Ja, 2. Vi säger 2. Åtminstone 2 gånger. Så jag har fått present från en och samma familj. Och nu helt plötsligt så dök det upp present från samma familj igen i brevlådan. Och det tycker jag är rätt roligt. Och jag tror jag vet varför. För det är nämligen så att den här presenten använder vi ganska flitigt och har gjort det hela tiden. Det började med att jag och Siv fick det här och sen så vi tyckte de funkar skitbra de här presenterna så vi använde det. Och sen så fick vi det en gång till. Och nu damp det ner ett kuvert här igen i dagarna från Thomas och Jeanette. Och de skriver: lycka till med er nya husbil. Här kommer en brutal smörkniv och annat smått ni kan använda i husbilen. God jul och gott nytt år önskar Thomas och Jeanette. Följare skriver de. Jag har faktiskt inte glömt av dem och jag använder ju deras grejer. Men jag måste säga en brutal smörkniv. det har jag fått. Kolla den här smörkniven. Den är enorm. Frågan är om inte vi ska använda den smörkniven till någonting annat istället. Ni ser ju när jag håller min hand runt så hur stor den är. Skitfräck. Och så den här lilla med, den gillar jag. Den lilla, vad heter det, smörkniven. Och så är det en liten tomte på den där också. Det är lite kul. Och så är det en normalstor smörkniv. Vi var lite oense jag och Carola om en helt annan grej faktiskt. Men det var angående de här smörknivarna. Så det kan ju Thomas, jag vet inte, jag tror det är Thomas som gör de här. Eller om det är Jeanette, men jag tror det är Thomas. Det har jag faktiskt inga belägg för, jag vet inte vem av er som gör det. Men ni gör ju dem själva i alla fall. Och då fick Carola för sig att det ska vara en fot som är på baksidan av den smörkniven. Hon tyckte det såg ut som en fot. Och jag vet inte om hon har rätt alltså. Men det kan ju Thomas och Jeanette kommentera om det ska se ut som en fot där. Jag tror inte det. Men ett stort jäkla tack Thomas och Jeanette för de här. Vi kommer att stoppa dem i husbilen. Definitivt. Det är kul när man får sådana där grejer. Det tycker jag är jättekul. En annan sak som jag har tänkt på och jag tycker... Och jag lovar, det jag ska prata om nu, det är ju säkert flera av er som säger herregud, det var länge sedan. Och så är det säkert en och annan som känner igen sig. Och jag tycker oftare och oftare nu när man liksom... Jag brukar gå upp tidigare på morgonen än vad Carola gör. Eftersom jag går upp tidigare så brukar jag alltid ta av mig mina kläder och sånt och lägga utanför sovrummet. Så tar jag på mig dem när jag går upp tidigare så jag inte står och stökar med det i sovrummet. Man har ju en ritual när man tar på sig kläderna på morgonen. Man börjar antingen med det eller det och det. Men jag brukar alltid börja med strumporna och sen kommer t-shirt och så byxor då. Och när jag drar på mig strumporna så ställer jag mig alltid på ett ben. Jag lägger över det andra benet över knät och så drar på mig strumpan. Ni vet som man brukar göra. Liksom. Man brukar göra. Man ställer sig och liksom balanserar på ett ben och så tar man på sig. Och jag börjar få svårare och svårare för det på morgonen. Jag vet inte vad... Alltså det spelar ingen roll hur jag gör. Jag grejar det, men fan det börjar bli svårt. Är det åldern som börjar ta ut sin rätt att man inte kan stå och balansera på ett ben? Så kan det vara det. Jag har ju faktiskt inte fyllt 60 ännu, även om jag är jävligt nära så har jag inte fyllt 60 ännu. Och så kommer jag att tänka på när vi var i Spanien. Då motionerade jag lite grann. Jag gick långa promenader och småjoggade lite med stranden och så upp i Altea där. Och det var ju ganska tuffa backar upp där och så att jag fick upp pulsen ordentligt. Och jag och Carola vi brukar tillsammans gå ner på huk och stå så att man står med bägge fötterna och hälen i utan att hålla sig i.
Det ska ni prova, det är skitsvårt. Men när man har gjort det ett tag så funkar det går jättebra och då blir man lite mjukare i kroppen och har man lite ont i ryggen som jag har så känns det också mycket bättre. Men jag har inte gjort det sedan vi kom hem någonting i princip. Och jag märker hur jävla stel jag är. Det är skitjobbigt alltså. Så det verkar vara ett tecken på att jag börjar bli äldre. Jag har svårt för att stå på ett ben och ta på mig strumporna. Men jag vet inte. Man får väl helt enkelt börja mjuka upp kroppen på något sätt så att man kan stå på ett ben utan att känna att man är på väg att trilla hela tiden eller ta stöd mot någon vägg eller någonting. Men kommentera gärna om ni själva också känner att det är lite svårt att stå på ett ben och ta på sig strumpan. En del sitter säkert på sängen och tar på sig strumpan, det kan jag tänka mig. Ja, en annan grej som jag reagerade lite på häromdagen, det var att på Systembolaget nu så de här halvlitersflaskorna, tror jag det är, i glas, de är det 3 kronor pant på. Och jag har inte pantat glasflaskor på... Jag kommer inte ihåg när jag har pantat glasflaskor. Så vi pratar om det, undrar vad fasen man pantar de flaskorna. Vi har faktiskt inte tagit reda på det förrän nu för någon dag sedan bara. Då stod det när vi googlade att Systembolaget tar emot dem. Vissa ICA-affärer tar emot dem också. Men inte alla då, men vissa gör det. Så jag vet inte hur många som känner till det, att glasflaskorna på Systembolaget, de stora ölen, är faktiskt 3 kronor pant på. Och det ska man ju inte slänga i återvinningen, de flaskorna. Så det är någonting som jag inte har reflekterat på bara för några dagar sedan. Jag vet inte hur länge de har hållit på med det heller i och för sig. Men det är ju något man kan ta med sig om man nu går på bolaget och köper halvlitersöl på glasflaska. En sak som jag tänkte jag skulle dela med mig av, vi ska se vad har vi idag. Vi har den 15 idag, ja. Jag fick ju en adventskalender utav Carola och hon köpte ju, man kan säga hon köpte en egen adventskalender med bubbel i och då tänkte hon nu ska Micke ha en också. Så hon gjorde ju en med bira till mig då. Och jag har inte druckit, jag har inte tagit en varje dag och så glömmer man av det och så helt plötsligt så har man 2-3 stycken att ta. Så nu har jag 2 här. Och jag tänkte vi kunde ju kolla tillsammans. Det här är nummer 14. Så där ser det ut 14. En liten plakat eller vad heter det? En liten brå som det står 14 på och har satt på här nu. Ska vi se vad jag får för bira idag. Det här är ju jag tycker det är skitskoj varje gång för man vet ju inte om jag har druckit den förut. Om jag gör så här så kanske ni ser också. Här kommer gårdagens adventskalenderöl. Vad var detta? Brooklyn Brewery Stonewall. The Stonewall in IPA. 4,6%. Den har jag aldrig druckit. Det var roligt. Och så är det dagens här då. Nummer 15. Ska vi se här vad detta är för någonting. Gör vi så får ni vara med här. Vad står det för något? Finn Hazy IPA 5,8%. Ja men vad fan, det är en båt på också. Uraniborg står det på den båten. Det var en jädra fin burk. Det blir spännande. Det blir spännande som fasen. Det var också en IPA. Jag har 2 IPA för ikväll. En till middagen och en till tvn sen. Eller om jag sparar den till imorgon den andra. Sen har jag ett gäng här som har varit dagarna innan. Och det var en Blue Ribbon. En amerikansk öl. Den skulle hon inte köpt egentligen. Sen var det en grön Tuborg. Och sen så var det faktiskt en Falcon. Peachy Bulldog. Och så en tjeckisk. Och så Shopping Block. Hon tyckte att det här är nog för tuffa grabbar, sa Carola Pilsner. Så de är sedan tidigare. Och de har varit jättegoda. Hörrni, det var dagens tisdagstankar. Jag håller på med husbilen för fullt och preparerar den för våran långresa. Idag satte jag in en cykel. Vi har beställt cyklar, men det visar sig att vi beställde 2 cyklar och vi får bara en av någon jävla anledning.
Så vi får ta en gammal och en ny med oss. Och den ena har jag ställt in och den passade alldeles utmärkt bak i lastutrymmet på våra nya husbil. Och snart så kommer det en ny cykel som vi också ska in där då. Så det ska bli intressant att se hur det passar alltihopa. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni kollar på den. Och gärna lite kommentarer, tummen upp och det här nya hype också. Det blir vi glada för. Ha det nu bra så syns vi. Hej då!